Djupt under havet sträcker sig tunneln som kom att bli en symbol för militär strategi och svensk ingenjörskonst. Den 15 mars 1964 öppnades Musketunneln, som var på sin tid en av Europas längsta vägtunnlar och den första i världen som hade sprängts fram under havet. Historien om Musketunneln avslöjar tydligt att tunneln primärt byggdes för att tillgodose krigsmakten. I detta avsnitt utforskar vi fakta och vågar oss in i tunneln för en spännande tur. I Sverige finns det idag flera långa vägtunnlar och här i Stockholm finns det tunnlar som sträcker sig flera kilometer under marken. Många av de längre tunnlarna som Norra och Södra länken byggdes under 2000-talet för att möta upp den ökande trafiken runt om i Stockholm. Och Södra länken är idag med sina 4,6 kilometer Sveriges längsta vägtunnel. Men Sveriges näst längsta vägtunnel på 2895 meter byggdes av helt andra avsikter. Denna unika vägtunnel skulle även sträcka sig djupt under havet för att kunna nå ön Muskö ute i Stockholms södra skärgård. Hit till Muskö skulle man på 50-talet flytta Stockholms örlogsbas. Här skulle en av världens största underjordiska försvarsanläggningar byggas djupt ner i berget och Musköbasen skulle bli Stockholms skärgårds största arbetsplats. Och för att transportera militär personal krävdes det en fast vägförbindelse från fastlandet. Dessutom skulle tunneln användas för själva etableringen av försvarsanläggningen. Då Musketunneln sprängts fram under havet var den världsunik och idag 60 år senare fortfarande Sveriges näst längsta vägtunnel. Efter andra världskriget pågick utredningar om att förbättra kommunikationerna i Stockholms skärgård. Bakgrunden var bland annat fler människor började vistas i skärgården efter den nya semesterlagen och att skärgården är otroligt viktig ur försvarssynpunkt. Systemet med vägfärger byggdes ut i Stockholms mellersta och norra skärgård och en liknande lösning med vägfärger från Nynäshamn till Muskö presenterades också. Trots att länsstyrelsen föreslog att ett antal broar och en färjeförbindelse till Muskö skulle vara en lämplig lösning så godkändes inget av de här förslagen. Detta beroende på att det fanns få permanenta invånare i området och att Muskebasen ännu inte hade börjat planerats, vilket inte ansågs motivera en investering i infrastrukturen. 1953 tog riksdagen det grundläggande beslutet att flytta ut Stockholms örlogsvarv till Muskö. Men etableringen av bergrummen började redan 1950 och 19 år senare ligger Muskebasen redo djupt in i berget omfamnad av skärgården. Ett mäktigt monument över svensk ingenjörskonst. Samtidigt som sprängningsarbetet för Muskebasen pågick arbetades det parallellt med att planera utformningen av den fasta landsförbindelsen till ön och olika planer fanns för förbindelsen. Ett förslag var 5 broar mellan Himmelsö, Herrö, Yxlö och Skramsö, men ur ett militärt perspektiv var inte detta en optimal lösning då broarna lätt kunde förstöras genom ett flyganfall. Ett antal tunnelalternativ undersöktes, inklusive längre och kortare tunnelsystem samt en variant med både civil och en militär tunnelutfart. Men lösningen blev en kompromiss med 2 broar och en längre tunnel som vi ser idag. Efter avfarten från riksväg 73 tar väg 539 mot Muskö vid, som slingrar sig framåt med en begränsad hastighet på 70 km i timmen. Den första bron är Himmelsöbron som sträcker sig 11 meter över havet. Efter att färdas cirka 3,5 kilometer når man Yxlöbron och nu är det bara 2 kilometer kvar till tunnelmynningen. Fram till 1997 var området runt Muskö förbjudet för utländska medborgare och skyltar var utplacerade längs Muskövägen. Utvecklingen inom bergsprängningstekniken skedde snabbt nu på 50-talet, vilket gjorde att alternativet med en bergtunnel blev ekonomiskt fördelaktigt, då en tunnel var mycket billigare att anlägga. Bergendal och Höckert var entreprenadsföretaget som utförde bygget av Musketunneln på uppdrag av fortifikationsförvaltningen. Samma företag byggde även delar av Muskebasen. Bergendal och Höckert var också inblandade i många militära och även andra civila projekt som bygget av Käppalatunneln och etablering av våra Europavägar i Sverige.
Fortifikationsverket byggde Alsnäsets färgläge för att möjliggöra transporter under byggperioden för Muskebasen innan tunneln var klar. Och i september 1959 påbörjades byggnationen. Och senare i november samma år påbörjades tunneldrivningen samtidigt på tre platser. Dels i tunnelmynningarna på Muske och Yxlö samt på ön Stora Skramsö. Året efter, i mars 1960, var 10 meter utsprängt på Yxlösidan och cirka 130 meter på Muskösidan. Skramsöschaktet var påbörjat och man hade nått ungefär 30 meter ner. Skramsöschaktet var placerat mitt i tunnelsystemet och var ett vertikalt schakt ner till 65 meter under ytan. Här drev man fram så kallade pilottunnlar mot Muskö och Yxlö, vilket gjordes för att hålla koll på bergets egenskaper, och därefter sprängdes tunneln fram i sin nuvarande form. Schaktet på Skramsö har den viktiga funktionen som ventilationsintag, där man drar in luft som sedan förs ut genom två schakt- och ventilationstorn på Yxlön och Muskö. Längst ner i schaktet finns även en uppsamlingsbassäng för inläckande vatten som pumpas ut löpande. När tunneldriften flöt på som bäst lyckades man ta sig fram cirka 5 meter per timme, och man arbetade i två stycken 8 timmars skift varje dag. Cirka 150 man arbetade samtidigt med tunnelbygget. Muskötunneln är djupgående på grund av de betydande lerlagrarna på havsbotten som sträcker sig hela 30 meter ner. Dessutom behöver man en god säkerhetsmarginal för hållfastigheten i berget. Den 24 april 1962 återstod 500 meter att spränga av tunneln. Bergmassorna utnyttjades för olika ändamål som byggandet av vägar och utfyllnad av kajanläggningen i Gullbodaviken. Arbetet leddes av Arthur Raab från Fortifikationsförvaltningen, Dines Jönsson, chefskontrollant, och Nils Gustafsson från Vägförvaltningen. Det mesta av arbetet skedde från det östra inslaget på Muskö. 104 ton dynamit användes och 110 000 kubikmeter berg fraktades bort. Genomslag i tunneln skedde den 8 februari 1963, cirka 2500 meter från Muskö-inslaget. Senare under samma år öppnades tunneln enbart för krigsmaktens trafik, och förmodligen var Muskötunneln då den första tunneln i världen under havet i oinklätt berg. Den 15 mars 1964 öppnades Muskötunneln för den civila trafiken och blev genast ett populärt utflyktsmål. Även bussresor arrangerades för att resa och uppleva vägtunneln. Men alla boende på Muskö var inte nöjda med tunnelbygget. En oro fanns att buslivet från Stockholm skulle ta sig till ön via tunneln, och man till och med planerade att sätta ut privata vakter vid tunnelinfarten för att mota bort eventuella bråkstakar. Men de positiva effekterna av etableringen av tunneln var starka. Dessutom sköt tomtpriserna i höjden och ökade tiofaldigt bara på några år efter tunnelinvigningen. Här på Yxlön börjar Muskötunneln mot sin väg under havet, och ungefär i mitten av tunnelsträckningen är man på den djupaste nivån, cirka 65 meter under havet. Kostnaden för hela Muskövägen inklusive broar och tunneln var på cirka 25 miljoner kronor, varav tunneldelen 13 miljoner. Vilket motsvarar idag cirka 400 respektive 200 miljoner kronor i dagens penningvärde. Förslag fanns på att införa en avgift för passage i tunneln, men med rådande lagstiftning var det förbjudet att införa avgifter på allmänna vägar i Sverige. 30 km i timmen var maxhastigheten vid den allmänna invigningen, vilket ger en restid på cirka 6 minuter för att ta sig igenom den nästan 3 km långa tunneln. Minsta avstånd skulle vara 50 meter mellan fordonen, och inga gående eller cyklister tilläts i tunneln. Utförandet av tunneln känns fortfarande enkel jämfört med dagens vägtunnlar i Sverige. Och det är tydligt att tunneln i första hand konstruerades för att möta krigsmaktens behov främst. Här nere fanns från början även den obemannade driftcentralen som styrde trafikljusen vid tunnelinfarterna. Röd signal innebar antingen att fler än 60 bilar befinner sig i tunneln, vilket var maxkapaciteten, eller att koldioxidhalterna var för höga.
Uppfarterna har en lutning på 7% på yxlösidan och 5% på muskelsidan. Tunneln har en bredd på 7,4 meter varav vägbanan är 6 meter bred. Höjden till takets gässa är cirka 5 meter och från början var den fria höjden satt till 4,5 meter. Men en kontrollmätning 1988 visade att höjden på vissa platser var lägre. Gränsen för den fria höjden sänktes till 4,2 meter. Tunneln korsar flera områden med varierande bergskvalitet med vattenförande zoner som tränger in i tunneln. Vattengenomträngningen var alltså ett stort problem och 28 000 liter vatten läckte in per timme. Och uppsamlingsbassängen under vägen vid Skramsjöschaktet skulle snabbt fyllas om inte pumparna skulle fungera. Efter flera förbättringsåtgärder och tätningar har inläckaget minskat till cirka 7 000 liter per timme. I Muskötunneln finns varken nödutgångar eller nödutrymmen. Var hundrade meter finns det markeringar som anger avståndet till närmsta utfart. Vid behov av evakuering bör detta ske i den riktning som verkar vara säkrast. Och den säkraste riktningen är den kortaste vägen ut, förutsatt att det inte innebär att man måste passera genom potentiell brandrök. 2011 genomfördes en rad moderniseringar. Skrotning av berg och sprutbetongsförstärkning utfördes av Vägverket. Några år innan så bytte man även ut belysningen i tunneln. I slutet av 1980-talet funderade Vägverket på att ersätta tunneln med en bro, men försvaret protesterade och planerna skrotades. Samtliga planerade underhållsarbeten i tunneln sker på natten enligt en förutbestämd tidtabell och övrig trafik får då endast passera med lotsar. Transport av farligt gods får endast ske i en helt avstängd tunnel. 2005 började avvecklingen av Muskebasen och trafiken i tunneln sjönk. Men de senaste åren har den militära verksamheten återvänt och 2019 flyttade marinstaben från Stockholm till Muskebasen. Med vårt medlemskap i NATO och förändringar i omvärlden står nu Muskötunneln redo att återigen bli en vital länk i försvarets infrastruktur och är en symbol för svensk ingenjörskonst och försvar. Tack för att du tittade!